Beror people can matte do lesser, so they can vary 3D6, 3D2 for the etchigo et or for the etchigo 2. Kales kales e kohunen 33 dividere me x, iscrivere her 33 dividere me x, aderme 4 elicame 15. And take care over, so we take care over the oxo at 33 dividere me x. So, ox scriver sedan 33 dividere me x. So then har. Den här hela ska vara 15, så det måste vara 11, och därmed 4, eller kan man 15? Den här, hela den här, ska vara 15 också. Så har vi 11 då, så har vi 33, dividera med x, eller kan med 11. Det här är väl bra. Vilket tal ska det stå efter likhetstecken? Så det ska vara 11. Vad har vi bino då? Vilken lösning har ekvationen? Så om vi dividerar 33 med någonting, alltså tänkte jag på 3 då, är lika med 11, så det vill säga x är lika med 3. Vi kan prova det. Så har vi 33 dividerat med 3. Göra prövning på den. Adderat med 4 är det lika med 15 då. Så har vi 33 är det 11, addera med 4 är det lika med 15. Ni ser kanske redan nu då att de är lika. Så x måste vara lika med